här är jag ute och tar några hitta utkontroller. Det kan man göra som man vill. Man kan springa, gå, cykla, rulla. Och där nere i buskaget så ligger den. Så det skulle vara så himla smidigt att bara göra så här. Men det får man inte. För här inne är det någon som bor. Tänk på det när du är ute och tar kontroller. Att passera inte över tomtmark. Det är markerat med olivgrönt på kartan. Så ni ser att man inte ska gå där. För i orientering så är det ju tanken att man ska ta den snabbaste vägen fram. Men det finns vissa regler. Vissa saker får man hålla sig ifrån. Och det är till exempel just där det är någon som bor. Då får man ta en omväg helt enkelt. Till exempel så här.